Facebook finns det hur mycket distraktioner som helst. Gå nu inte med i Farmville. Ta avstånd från Mafia Wars. Andra klara distraktioner där ni inte bara spelar er egen tid utan faktiskt slösar era vänners tid på saker och ting som är oväsentliga. Nu kan ni ju säga att jaha, vad är det för fel på den sociala interaktionen? När Kai tycker att den formen av social interaktion är okej och andra inte. Ja, det här är mina åsikter och jag står för dem. Jag skulle dock påstå att ni berättar om att ni just var i bastun eller att ni var och skida i Levi eller vad ni gjorde är betydligt mer intressant för era vänner än att ni har hittat en fiktiv verklighet i något spel i Facebook där ni dessutom stör andra och hoppas att de ska komma med och leka det spelet. Jag vill också varna, eller jag ska säga personligen har fått en varning av min son att jag ska inte gå och skriva lite vad som helst på hans sida. Framförallt ska jag inte kommentera vad han gjorde förra lördagen, fast han själv har beskrivit vad han gjorde förra lördagen. Han är 15 då. Det finns vissa ömtåliga åldrar för barnen där man ska vara glad att man överhuvudtaget får vara deras Facebook-vän och få se vad de gör. Men kanske då komma med de här moralpredikningarna i någon annan forum. En sista upprepning av tanken att ni ska uppsöka människorna där de är och inte hoppas att de kommer att ge. Akta er för den egocentriska världsbilden som organisationen. Och privat så blir jag lite trött på att se sådana Facebook-vänner som alltid klagar på någonting. Ingenting är riktigt bra, det är så besvärligt och jag har försökt sluta röka men det funkar inte riktigt och det är så tråkigt på jobbet och äntligen är det fredag och sånt. Så det kanske inte ger en positiv bild av er. Även om de flesta av oss inser att man kanske inte ska lägga ut bilder på sig själv eller sina vänner när de är aspackade. Jag tror inte att vi representerar den ålderskategorin som skulle göra sånt. Men det finns andra former av tråkig social kommunikation som jag rekommenderar att låta bli. Däremot, och det här är min sammanfattande slide för vad jag rekommenderar att ni gör och det mesta det står i olika former här. Gå med i Facebook, gå med i LinkedIn, skapa en grundprofil där, lägg också till foton, gör denna Facebook-fansida och gå med i forum, det finlandssvenska affärsnätverket, okej? Ni kanske inte representerar affärssektorn, men det finns en finlandssvensk sektor där som är intressant att vara i interaktion med. Det finns 1200 medlemmar på LinkedIn av forum, det finlandssvenska affärsnätverket och det finns på forum.fi's hemsida. Hur man kommer med där kommer man i kontakt med andra. Och att komma i kontakt betyder att ni skriver kommentarer, gå ut ur skåpet. Det finns en spalt här som heter gå ut ur skåpet. Och att ni sedan när ni är varma i kläderna skriver egna inlag. Koppla sms till Twitter och koppla Twitter till Facebook. Nu hade jag föresatt mig här att när jag var i tåget att jag skulle göra en tweet just nu och det tänker jag också göra om jag får min telefon väckt. Det är nämligen så att jag hade skrivit på förhand in en text i min telefon ibland utkasterna och här står i texten håller föredrag om fenomenet sociala medier på den finlandssvenska organisationskonferensen i Tammerfors och så har jag skrivit taggarna webb 2.0 och Orgon. Och den skickar jag till ett telefonnummer någonstans i England som är kopplat till Twitter så att det här sms blir en tweet, blir en sån här 140 tecken lång rad i Twitter. Och Twitter i sin tur är kopplat till Facebook. Så inom loppet av inom loppet av några få sekunder så kommer det på min Facebook-sida att stå just det vad jag håller på med just nu. Och det rekommenderar jag var och en att koppla. Om ni kommer med till Twitter, kopplar ni ihop Facebook och SMS. Så. Och använd tid på Google. Det finns en separat artikel här där det står om Google Mail, Google Docs och Google Form. Och en annan artikel om Google Sign. Jag är inte en reklampredikant för Google, men jag är en riktig användare och det mesta där man rekommenderar. En bra Facebook-fansida, det här tror jag att jag lämnar mestadels den elektroniska formen av det här föredraget. Här finns det en lista på vad jag tycker att vore lämpligt att ha på era Facebook-fansidor för att de ska betjäna era medlemmar, för att de ska betjäna er mål. Och sista punkten här står egentligen ingen annanstans. Sätt någon form av närvaro för er organisation också i Wikipedia. Nu får man ju inte skriva i
egen sak. Det heter så att man kan inte vara objekt, det blir jävfråga. Men då sätter sig ni åt bordsgrannen att hej, skriver du om mig så skriver jag om dig. Så då får ni kan till och med skriva texten på varandra så länge det är den andra som postar. Då står det någonting om er på Wikipedia. För det är ändå där, det har en stor auktoritet och det står i Wikipedia mycket mer än vad det står på era egna webbsidor och det hittas av flera. Så om ni ännu har uppmärksamhet så får jag berätta att jag nog kan svara på frågor. För egen del så tackar jag för möjligheten att deklamera eller vad det hette om ett bättre liv. Jag hoppas att det här representerar ett bättre liv. Tack. Har vi tid för frågor eller går vi vidare med nästa? Jo, lite senare. Visst så finns det frågor här så direkt. Det där med foton. Många människor är rädda. Det där med foton, ja. Ja. Först, Jo. det här med foton. Hemskt många människor är rädda att sätta något slags foton på internet för de tror att det sprids överallt och det används fel och sånt här. Och det där med att man ska skriva vem som är på foton. Så det där med foton så i alla fall på Gotlandslinjen så vågar inte människor sätta. De vill inte att det ska komma. Ja. Jag skulle vilja att man skulle kunna säga något om att du skulle sätta. Ja, jag skulle vilja påstå att om det här fotot är sånt att ni ser något sådär normala och vettiga ut och ni är inte liksom ligger inte i rännstenen så om det är ett foto som ni inte skäms för, varför i fridens dag skulle det inte vara uppe på webben? Det att ni inte sätter egna foton upp på webben så är ingen garanti för att inte någon annan sätter ett foto av er där ni faktiskt ligger i rännstenen. Så det är mycket, mycket smartare att se till att mängden med foton som är uthärdliga och något sådär halvvägs representativa på er är större än rännstensfotografier. Så lägg upp faktiskt upp fotografier och var inte så blyga eller försynta eller rädda. Men du tänker på att sätta av andra? Nej, utan det där med det där att man måste fråga lov andra människor. Om man sätter foton på andra? Ja, man sätter foton på andra så jag menar, det är ju på samma vis som i en annan situation. Jag menar, jag ska väl inte sätta ett foto av min kompis när han ligger i den stunden. Då är jag en ganska rolig vän. Och om jag är lite osäker på huruvida han vill eller inte, då frågar jag. Svårare än så behöver det vara. Jo, som tyskar man är alltid mycket skeptisk mot de här community som du kanske vet. Problemet med sådana community som Facebook och Flickr är ju det att du överlämnar alla royalty genast i Facebook och Flickr. Så de får fritt sälja det till vem som helst, för vilken summa som helst och ingen inflytande. Och det är det enda som jag liksom är lite bekymrad. Ja, alltså där är mitt svar att om Facebook eller Twitter kan göra pengar på Twitter kan göra pengar på era det där verksamhetsberättelser så varsågod. Att det där lägg inte upp sånt på webben som ni inte vill att ska spridas eller lägg inte upp sånt på webben som ni själv vill göra pengar på. Men annars så vad är skadan? Därför vore jag inte så rädd. Edil? Jag tror att jag hörs utan mikrofon. Va? Ja. Jag ska bara säga om det där Farmville och Mafia Wars och de där att det finns ju den där hide-knappen så man kan gömma dem från den där newsfeeden där på första sidan. De sådana här applications som man inte vill se och sen kan man så blockera dem så folk inte kan skicka inbjudningar åt er. Det låter nog säkert bra. Jag tycker ändå att de är oväsentliga. Men det är bra att man kan blockera bort oväsentliga. Okej. Okej. Tack så mycket. Tack till dig, Kaj.